Alla organismer på jorden är släkt med varandra på mer eller mindre långt håll. Det betyder att vi har en sista gemensam förfader eller anmoder, eller vad vi kallar det, som allt liv härstammar från. Utifrån denna organism har alla organismer utvecklats till en massa olika arter. Men hur går det till när arter uppstår? Ja, det är det det vi ska kolla på i den här videogenomgången! Låt oss börja med att betrakta de här två vackra kattdjuren. Vi har ett lejon här till vänster och en tiger till höger. Vi kan tydligt se att de är släkt med varandra. Det är en slags katter eller kattdjur båda två. De är släkt med varandra, och någonstans, någon gång i urtiden hade de en gemensam anfader. Sen har de individer som bosatt sig på Afrikas savanner utvecklats till lejon, och de som bosatt sig i Sydostasiens djungler utvecklats till tigrar. Men hur gick det till? Då måste vi först och främst definiera vad en art är. Då kan vi säga så här, och ta det till dina anteckningar du med, att två individer tillhör samma art om de kan para sig och få fertila avkommor. Och det här ”fertila” här, det betyder att avkommorna själva också kan para sig med varandra, och så vidare. Anledningen till att de kan para sig med varandra är för att de inte har någon korsningsbarriär. En häst kan till exempel inte para sig med en prästkrage, för de är fysiologiskt väldigt olika. En häst kan förstås para sig med andra hästar, men den kan faktiskt också para sig med en åsna. Deras avkommor, mulor och mulåsnor, blir dock sterila och kan inte få egna ungar. Det här är då ett exempel på en genetisk barriär. Sen kan det också finnas geografiska barriärer, där individer helt enkelt är för långt borta från varandra för att kunna paras, och mycket mer. Ett problem med det här, det är att ”art” är en mänsklig definition. Det är vi människor som har bestämt oss för att vi vill sortera in djur och växter i olika arter. Men naturen, den följer inte riktigt alla de regler som vi har ställt upp för den. Vad menar jag med det? Jo, det finns flera problem med att dra gränser och definiera vad en art är. Tänk till exempel på alla encelliga organismer. De parar sig inte med varann. Var går då gränsen mellan olika arter? Eller kolla på de här två. Till vänster ser du en grizzlybjörn och till höger en isbjörn, helt klart två olika arter. Men de här två kan faktiskt para sig med varann och få fertil avkomma. Det skriver vi också, grizzlybjörn och isbjörn kan para sig och få fertil avkomma. Men är det då verkligen två olika arter? Ett annat problem ser du här. Här är det två hundar, som båda hör till arten Canis familiaris. Till vänster är det en grand danois, en av de allra största hundraserna som finns, och till höger en liten mops. Och mopsar, ja de är sannoliken inte stora, ungefär så här stora jämfört med en grand danois. Och då ser du här att det här finns en tydlig fysiologisk barriär, som gör att en grand danois inte kan para sig med en mops. Hör då verkligen båda de här två till samma art? Vi skriver så här att Grandanois och mops kan inte para sig med varann. Är de då verkligen samma art, det vill säga hund – canis familiaris? Ja, det här är bara några av problemen som vi har med artbegreppet, och att det är just en mänsklig definition. Men hur går det till när olika arter uppstår? Vi ska titta på ett klassiskt exempel på artbildning genom isolering, även kallat allopatrisk artbildning ritar vi upp lite mark här, och så ett antal organismer i en population. En art, skriver vi här, lever utspridd över ett stort område. Jag har ritat dem i lite olika gröna nyanser, men det behöver inte du göra. Jag har gjort det nu bara för att visa att det alltid finns en variation inom en population, precis som jag har talat om i tidigare videogenomgångar. Nu tänker vi oss här att ett berg reser sig och delar den ursprungliga populationen i två nya populationer. På det sättet uppstår en geografisk korsningsbarriär mellan de två populationerna. Men de här två populationerna, de lever nu i lite olika miljöer. Det kommer att vara lite olika selektionstryck som påverkar dem, och därför kommer de att evolvera åt olika håll. Jag ritar det här som att de istället blir cirklar och fyrkanter, och så skriver vi att de två populationerna utvecklas olika i de olika miljöerna. Om det nu blir så att berget eroderar ner efter många miljoner år tenderar ju att göra det, så upphör isoleringen mellan de två populationerna. Men om de två populationerna nu varit skilda från varandra tillräckligt länge, har de utvecklats så långt ifrån varandra att de inte längre kan återkorsas. Det har då uppstått två nya arter ur den ursprungliga. Det här tar som du förstår mycket lång tid men artbildning kan också ske mycket snabbt, som till exempel när en grupp av individer förflyttas till en isolerad plats. Utgångspunkten här är att vi har ett fåtal individer som kommer till en ny plats, men i princip samma har vi om det sker artbildning genom katastrof. Då kanske det bara är kvar en enda population efter katastrofen, alla de andra har raderats ut. Om en population är ensam på en ny plats så här så innebär det att de har gott om utrymme. Det finns gott om olika miljöer eller ekologiska nischer, vilket gör att även individer som är avvikare och skiljer sig mycket från sina föräldrar har god chans att klara sig. Inom populationen blir det då en stor variation. Konkurrensen inom arten gör att de individer som så att säga skiljer sig från genomsnittet får högre fitness, och därmed kan de utvecklas till nya arter. Det riktigt klassiska exemplet på det här är Darwinfinkarna på Galapagos. Det kom ursprungligen dit några enstaka finkar från Ecuador. När de så småningom fick ungar kunde de utvecklas åt olika håll. De ungar som av en slump fick lite större näbbar kunde livnära sig på överflödet av nötter, och de som istället hade lite mindre näbbar kunde livnära sig på insekter. Det fanns så att säga tillräckligt med utrymme för alla. Ytterligare ett sätt som det kan bildas nya arter på, det är genom så kallad hybridisering. Det innebär att två olika arter korsas, och faktiskt ändå får fertil avkomma. Ett exempel som jag redan tagit upp är grisli och isbjörn. Ett annat är korsningen mellan lejon och tiger, som ger upphov till ett djur som faktiskt kallas för liger. Ja, jag vet inte vad korsningen mellan grizzly och isbjörn kallas. Kanske grisbjörn? I alla fall, här är en bild på två ligrar. Ligern ser lite grann ut ungefär som en stor tiger, med lite gulare och mer lejonaktig päls än vad en tiger har. Den naturliga korsningsbarriären mellan tiger och lejon är geografisk. Det är ett stort avstånd mellan Afrika och Sydostasien. Så helt normalt parar de sig inte med varandra. Men i djurparker har det hänt att lejon och tigrar har parat sig med varandra, och sådana här ligrar lär också vara fertila. Ett annat exempel är korsningen mellan varg och prärievarg som kan ske, och också sker, i Nordamerika. Då bildas det en hybrid som kallas för kanadavarg, eller på engelska ”coywolf”. Den vanliga vargen, gråvargen, känner man igen på att den har en bred nos och runda öron. Prärievargen är betydligt mindre, vilket man egentligen inte ser på den här bilden, men har spetsigare nos och spetsiga öron också. Hybriden, kanadaelven, ser ut så här. Den ser rätt så mycket ut som en varg med den gråa pälsen här. Men ser du ansiktet här? Den har spetsig nos och spetsiga öron också. Och det här är då en hybrid som också är fertil. Att djur parar sig och får fertila hybrider är dock ovanligt. Mycket vanligare är det att växter kan hybridiseras och korsas med varann. något som jag ju också pratade om i mina videogenomgångar om klassisk genetik och om växtförädling, då man kan korsa in nya egenskaper i växter för att få grödor som är bättre. Ett fint exempel på detta tycker jag är korsningen mellan två växter som heter grusbräcka och klippbräcka. När de korsas bildas en fertil hybrid, som kallas för hellebräcka. Grusbräckan här till vänster växer typ i norra Götaland, medan klippbräckan här till höger växer i norra Svealand. Så vanligtvis har vi en korsningsbarriär mellan de här två arterna. Men på några enstaka lokaler har de träffats och korsats, så att det har bildats en hybrid som ser ut så här istället. Den heter alltså hellebräcka och har endast påträffats på några enstaka lokaler kring Vänern och Vättern och Mälaren. I och med detta har vi tittat på hur arter kan uppstå genom geografisk isolering, alltså allopatrisk artbildning, genom katastrofer eller att individer kommer till en ny plats, och genom hybridisering. Det finns ytterligare några sätt som arter kan uppstå på, men det här räcker gott och väl till i biologi på nivå 1.